en alldeles fantastisk underbar byggnad utanför Örebro. Här har vi 3 stycken certifierade biltokar. Vi kommer senare att titta in på något som är ett samarbete mellan de här 2 herrarna. Som löper över 3 decennier nästan. Men idag är det Williams bil vi ska prata om. Den här. En vit 242 som är väldigt mycket mer än vad den ser ut att vara vid en första anblick. Det här är alltså den första bilen som du köpte när du skulle ta körkort och så gick det överstyr. Då tänkte jag, snabb recap, det blev ju då V8 i den. Och första V8 som stoppades i, vad var det för någonting? Det är den motorn som är i fortfarande. Alltså det var LS från start alltså? LS1 har det varit samma block hela tiden. Så de är ju, de finns att få tag på. De är relativt vanliga liksom. Och man kan åka hyfsat mycket effekt liksom, om man bara ska ha den som åkbil liksom. Så då var det en perfekt motor tyckte vi då. Finns mycket grejer och mycket eftermarknadsprylar. Och hur många år sedan är det då? Alltså, den kom in på en gång, så är det 10 år sedan snart då, som åkte i. Det är nog ganska exakt 10 år sedan. Så. Ska vi kika på underverket? För att den är ju gubevars. Ja, det här är ju väldigt stiligt alltså. Så som den ser ut nu så såg den väl ändå inte riktigt ut från början. Eller var det den här kompressorn på då? Eller? Nej, det var en lite mindre kompressor från början då. Så en Vortec V3. Och det här är? Det här är en Vortec V7 ISI som är samma egentligen som i 960 som Mats och Hasse har då. Sen har den väl ungefär sett ut så här i det här skicket om man säger. Vi har alltid försökt ha det lite clean så där. Så den har väl ungefär sett ut så här egentligen. Men ni ser ju själva, alltså om vi då tar basis så är ju alltså Chevrolet LS1 5,7 liters smålblock V8. Jättekänd motor, cylindervolymen fick den ju med sig från gamla järn 350 som ju kom för 1000 år sedan ungefär. Ja, ungefär 1000 år sedan. Men det som sitter bakom motorn, jag ska inte säga unikt, men någonting som börjar bli populärt. Vad kör ni för låda? Då kör vi en så kallad 8HP90-låda som är en modern variant på, vad säger man? Den nya generationens automatlådor som sitter i väldigt många olika bilmärken. ZF tillverkare. Det är ZF, ja. Så, och där ska åkte den här i från början också? Var det 8 HP från start eller? Nej, utan vi åkte ju manuell låda gjorde vi och sen insåg vi att, eller William, det gick inte att åka fortare med manuell låda. Växlarna vill inte i liksom och du ska rycka i och så här och då vart det väl av olika anledningar den här lådan som kom upp på tal då. Vi hade ju tänkt åka till sån här DCT-låda hade vi gjort, men det visade sig att det var inte så jädra bra för dragracing. Men okej, nu får du förklara igen, nu kommer dumfrågorna. Vad fasen är DCT? Men då är det ju så här, under de här moderna tidvarverna så har man ju alltid åkt raggarbilslådor, du kan åka 350-låda, 400, hela det där. Sen har ju som sagt ZF och massa av de här tyska lådtillverkarna, de har ju hittat på ballare varianter än kanske just dem. Och då är DCT-låda, det är egentligen en låda som egentligen är som en vanlig manuell växellåda. Det är bara att du har kopplingar för varje växel som läggs i. Så att du kan köra sekventionellt med paddlar och såna här grejer. Liksom. Så det beter sig ju som en automatlåda fast du växlar för hand så här. Du behöver inte koppla liksom. Nej. Och det är väl en 5 då. Den är ju en speciell uppbyggnad för den har du ju en drevsats som är 1, 2, 3 och så 4 liksom. Och sen är det kopplingar som kopplar in de här då. Men tittar man på en sån här 8HP-låda så har du planetväxlare i den som innebär att du kan ju få en oändlig mängd växlingsmöjligheter. Det är nästan som att börja tala lite binärt siffersystem. Beroende på kopplar in den så har den utväxlingen och har du de två tillsammans så får du en utväxling. Så en sån där 8HP-låda den har ju 8 växlar. Och den är
turbinlåda, alltså en automatlåda som drivs som en gammal automatlåda med turbin och alltihopa. Men sen har du då planetväxlar som gör att du kan få plats med så mycket växlar på en så liten fysisk yta. Ja, det var det jag skulle fråga, för jag tänker när du pratar om alla de funktionerna så att säga, så tänker jag, det måste vara en jättelåda, men det kanske Nej, inte är. den är inte speciell. Den är som en vanlig liksom raggarbilslåda i storlek fysiskt. Sen är det ju så här att det har ju kommit nu under den senare tidevarven att alla såna här saker ska ju vara så miljövänliga. Du ska ha så mycket möjlighet liksom kunna driva bilen på så lite soppa som möjligt på så lång sträcka som möjligt. Och då blir det att en låda måste vara väldigt effektiv. Och då har man ju gjort som så då från ZF då, som är tillverkare av den här lådan, att man har gjort en låda som är extremt effektiv. Den växlar svinsnabbt, den växlar på 0,2 sekunder. Lock-up på alla växlar för att inte slira bort effekten då. I turbinen. Utan den låser liksom så att det är 1-1 liksom, så att säga rakt igenom. Och sen så turbinen är en historia som den nyper till, alltså den börjar på att fånga upp oljan väldigt tidigt, runt 1700-2000 varv, och sen så går den inte att komma högre. Och det kan vi komma till sen, men det gör den jävligt dålig i dragracing-sammanhang å andra sidan, för att inte få upp varvtalet. Men en sån låda stoppar vi i då. Vi var väl, det var inte många som hade börjat hålla på med det då. Vad kan det vara? Vad är det? 4-5 år sedan vi började hålla på? Ja, det är väl något sånt. 4 år sedan vi började med det. Som du sa, vi var väldigt tidiga ut med det här. Så det var ju lite barnsjukdomar och sånt där som vi fick lista ut och testa oss fram. Men nu funkar det hur bra som helst när vi har listat ut allt. Liksom. Men då, vad kör ni för styrning på motorn då? Och vad är det för styrning på lådan? För då, så där avancerad låda, det är väl inte bara liksom att kroka på och lägga i drive direkt? Nej, det är det inte. Vi kör ju med Max E20 på motorn då, som vi för övrigt då vann av Max E20 när vi körde Street Fix. Så då var vi illa tvungna att ta det här till nästa steg och sätta i det. Och då var det ju jävligt bra. Men sen är det då en separat styrning för lådan? Precis, för då när vi höll på med det här, då hade inte Maxis då stöd för den växellådan som de har idag. Så då började vi kolla lite, vad ska man välja? Ja, då landade det till slut på ett företag som heter Turbolamik, som håller till i Polen då egentligen. Och sen så då innebär det att man får då ta ur ECU:n ur växellådan. Och sen så löder man i ett litet kort där så att man leder om det, och sen så leder man ut det till en extern box då, som en TCU då, som är till växellådan. Okay. Och där kan man då med egen mjukvara knappa in precis vad man vill egentligen. Men den snackar då sen med Max E-ut som står motorn, så att säga. Då är det Canvas. Okay. Men den här, du måste jag ändå ta det, förlåt att jag är så banal och enkelspårig, men jag undrar ändå, hur många kusar är det i en sån här kompressormatad skönhet då? Den här har vi nog bromsat ut till 1043 på bakhjulen. Och ligger väl runt 1100 ish i maskin, skulle jag kunna tänka mig. Jäklar. Men då undrar jag ändå, alltså du har ju kört, så då får jag fråga, för det har väl inte varit friktionsfritt om man säger, eller hur är det nu? Är det massor med friktion när man har bra grepp eller ingen friktion? Ja, vissa saker är bra friktion och vissa inte. Men nej, det har ju varit en process att lära sig och liksom och få en motor och prestera. Och inte bara åka 400 meter utan som Street Fix då åka flera hundra mil, så ska man också få det att funka. Så att, det har varit en läroprocess hela tiden, men nu har vi ett koncept som funkar väldigt bra. Fy fan vad vi har kört sönder saker då. Ja, men det är det ju. Det ingår ju i leken. Herregud. Det är många saker som har bytts under vägen, så är det. Vi hade ju den här lilla underbara historien som hände i Dala-Järna. Den var ju väldigt speciell. Ja. Berätta. Då var det ju så här. Jag vet inte, vad kan det vara? Det är 3-4 år sedan. Ja, någonstans sånt. Då hade vi... vi körde där uppe och sen så insåg vi inte att vi hade en engine cut. Alltså en sak som stänger av motorn för att den ska skyddas. Och i det här fallet då så var det en EGT som var väldigt hög i temperatur. Men det berodde på en glappkontakt i kontaktstycke. Så det var inte hög? Nej, det var det inte. Men det är falskt varning liksom. Ja, precis.
Och då var det som så att... Och vänta, nu är det för att ni har lärt mig det till EGT då, alltså Engine Gas Temperature. Ja, precis. Eller, ja. Mäter avgastemperaturen ut ifrån cylindern. Och det är ett väldigt bra verktyg för att hålla koll på så att alla 8 cylindrarna gör det de ska. Och annars har du ju ingen återkoppling på det. Och då har vi lagt in en skyddstemperatur som gjorde att går den upp för högt så slår vi av motorn. Och då var det väl som så att vi tänkte ju inte riktigt på det där. Det var du som såg liksom att den hade lagt en liten spik och att det stod Engine Cut där på den där. Och det visste vi ju sen efteråt. Men när vi nu åkte med den här så var det Engine Cut under hela strippen och vi förstod inte vad fan som hände. Då var det en sån jävla tråkig sak när vi står uppe i Dala-Järna. Då när motorn gör en sån här att den bara slår av. Då driver generator, vattenpump och alltihopa med din aggregatrem som går runt så här. Sen säger bara motorn så här: nej, nu skiter jag i det här, nu lägger jag av. Vad händer med remmen då? Den blir bara som ett jävla gummisnodd och så seglar den av och sen så lägger den sig 2 varv runt vevaxeln och sen så rycker den ner hela vattenpumpen. Så det har varit ett stort jävla hål i vattenpumpen. Ja, men fy fan. Och jag tänker på kronor och ören där också. Alltså, vad delar, men okej, ja. Nej, men det var ju tråkigt. Jag trodde du hade skjutit block in för det var bara rostvatten överallt. Ja, jag trodde den hade lyft på toppen, men det var det inte. Men sen, då var det ju så här. Då står man där uppe själv på Streetvik. Alla åker därifrån. Och sen så har man det här underbara organet Facebook. Vi står i Dala-Järna, är det någon som har en vattenpump till LS. Och då blir det ju så här, det är som en djungeltelegraf fullkomligen liksom så här. Så att det kom folk uppifrån Ludvika med grejer överallt ifrån. Så till slut så hade vi fått ihop den där. Men det är ju ändå underbart. Ja. Det är ju bilhobby när den är som allra bäst. Ja. Men sen var det då att det som var följdgrejen av det där. Vi skulle åka därifrån. Vad åkte vi därifrån på natten? Det var väl 2:30 kanske, 2. Och då ska vi ta oss då 40 mil till nästa bana och köra igen nästa. Så ni gav inte upp alltså? Nej, vi gjorde inte det. Då var det bara härda ut och sen köra hela natten. Då. Och då tänker man, men då är man garanterat sist från banan. Nej, det var vi ju inte. Utan det är fler som har problem på den här tävlingen. Så. Nej, det var så sjukt. Men då var väl den här, då skulle vi åka på natten, det var mörkt och då hade vi inte instrumentbelysningen. Ja. Och då började jag rycka i några kablar där och greja. Och det jag gjorde då mot bättre vetande, då rycker jag ur en jordkabel som är till launchfunktionen som innebär att när William står på startlinjen så här så trycker han bara ner full gas och så varvar den bara 4000 och sen är det bara att kliva iväg. Den tampen hoppar ur. Så att dagen efter då åker William fram på startlinjen. Vi hade 8 HP-lådan i och då körde vi virtuell koppling som det en typ av vanlig koppling bara som är till den här typen av låda som gör att man kan koppla ur. William trampar ner full gas, motorn går upp då på 7 500 för den där kabeln hade hoppat ur. Och då blev William rädd och då släppte det upp kopplingen. Och då kan jag säga att då stod vi still på den startplattan. Ja, vad hände det då i praktiken? Det som hände då tänker man, vart går det sönder då? Ja, växellådan gick inte sönder, den orkade med den där jävla smällen. Och sen så tog det med sig hela bakvagnen istället. Och då hade vi förstärkta bärarmar, men det räckte inte för de böjde sig. De såg ut som ven. Ja, de vek ihop sig så bakaxeln ställer sig rakt upp då, och så drar sönder kardan och pinjongen böjer sig. Så då var ju allt rost liksom. Ja. Men det ser man ju hur en liten grej kan bara få så mycket fullproblem. Så för att jag skulle se till att jag hade instrumentbelysning. Ja, då sket sig bakvagnen av det. Så det. Fast det är skönt att se skatt åt det. Men ni har ju nu alltså jag måste gå lite på avstånd så att det finns så många bra historier och spännande historier att berätta så att man glömmer nästan bort vilken otroligt snygg bil det här är. Jag tänkte att jag får kolla in här lite i nu stängde jag i ditt kontor, William. Alltså det är ju väldigt coolt att du har kvar
liksom 240, ja det är väl kanske inte original 240 mätare va? Det är lite just hastighetsmätaren är ju lite snabbare, men annars är ju, vi försökte hålla lite originalstuk så långt det går här inne. Så den här röda klänsen, var det den Margit satt på när de tog ut bilen? Ja, till och med? det är samma stolar och samma inredning som hon köpte den med. Ja, cool. Men nu måste jag också fråga då, förlåt att det går lite trött, men här är ju ändå 3 pedaler. Exakt. Men den längst till vänster, är den bara en blindpedal då eller? Där har jag då satt en liten givare på som känner av då när jag trycker på pedalen, och då skickar den en signal till växellådan som kopplar ur då den här virtuella kopplingen. Så om jag då vill så kan jag köra den som en manuell bil med koppling. Och då rycka i spaken? Ja, så får drar jag bara den, så byter den växel och så. Många kör ju det när de kör drifting och klatschkickar liksom, som är de här växellådorna för att få den funktionen. Men för oss som kör dragracing så är det väl inte så ofta jag behöver använda den. Men vi har gjort så det går att använda. För att gå tillbaks lite till det jag sa från början, att det var manuell låda i den här bilen, men det går inte att växla så bra som lådan kan. Det kommer ju aldrig gå lika fort som en automatlåda. Du jobbar ju motvind liksom om du vill åka snabbt. Ja. Så är det ju. Ja, men makalöst. Alltså kan det vara så, nu har vi ju berättat hela historien och vi ska se om vi kan få lite klipp. Jag har nog ett och annat, eller jag vet att jag har ett och annat, men det är ju 5 år gamla klipp från Laxå. Så att... Då var det inte riktigt så potent heller. Nej. Så här ser det lite... tjusigt. Men då är det alltså, är det pumparna i mitten, vad är det förfilter, eller är det 4, 6 pumpar? Vad är det jag ser här? Catchtanken ser jag här ju. har du ju bränslepumparna då. Och sen så här har du en catchtank då, och det är den vi spolar upp alltihopa i ifrån ursprungliga originaltanken med en pump som sitter där i, för att man då ska kunna suga ur catchtanken, och det känner nog många till som lyssnar på det här, att det är ju ett säkert sätt att hela tiden säkerställa att man har bensin till pumparna så inte motorn går torr, för då blir det tråkigt. Så då kommer det ut till, bränslepumparna här. Vi har 2 stycken för att det ska kunna gå och leverera bränsle till motorn då. Och sen så är det 2 filter före pumparna och 2 filter efter. Och så går det fram till motorn då. Men nu får jag, alltså, som jag sa, jag kollar alltså, jag har ju luftfjädring då när jag såg fina setupen där. Men det här är väl ändå en luftkompressor med en tank? Ja. Vad har ni den till? Alltså är det luftfjädring? Det är luftfjädring på den här bilen, vilket är ganska sällsynt i den världen vi håller på när vi kör lite dragracing. I och med att den här bilen inte var tänkt att göra det från början, så var det smidigt att ha luftfjädring på gatan. Men vi har väl resonerat så att en luftbälg funkar ju som en fjäder också. Bara att man har den samma hela tiden så får du samma fjädringsväg liksom. Så vi har ju lyckats få ganska fort ändå med det. Så det har fått sitta kvar. Ja, snyggt. Ja, men det här är ju... Men alltså nu innan vi lämnar för idag, ska vi inte få höra hur den här låter ändå? Självklart ska vi göra det. Men då tänker jag så här att då lämnar jag över den här lite grann och sen så får Bobo himself kliva in i den här och sen så startar vi. Ja, men det låter toppen. Då ska vi se, finns det en nyckel eller så? Ja. Det är så pass alltså. Nu ska vi se när Bobo kliver in i den här. Det här blir intressant. Ja, men det ska vi se. Det där gick inte riktigt. Men, men det där det gick, fast jag du är rätt tunn runt rumpan också. Ja, men lite bredare än William tror jag nog. Men precis, jag sitter bra fastkilad där ska jag säga. Ja, tunggumpad gubbjävel som man är. Men nu får du utbilda, Wille. Ja, det är inte så krångligt än att bara vrid på nyckeln till första tändningsläget. Så att du har pumparna. Pumparna går. Ett till. Så. Ja, där har ni. Börjar surra. Ja. Och sen är det bara att hålla in starten i kanske 4 sekunder. Du hör när den går igång.
alltså fy helvete vilken maskin. Man äter motorn när man sitter i den här. Ja, men alltså, men också jag måste säga, alltså, jag har sagt det förr, men jag tycker ju om stora bilar och alltså sitta så här rymligt i en bil som gör sådana siffror ni gör på Strippen. Då får jag fråga det som lite avslutning. Vad hade ni för siffror nu? Ni kom 2:a i 2025 va? Ja, precis. Så då var det ganska jämn kamp där mellan mig och Daniel. Så vi körde personvästar då sista dagen, 6:03 på 200 meter. Och så har vi åkt 9:36 på 400 meter. Med 240 kilometer i slutfart. 239,5 eller sånt där var precis på gränsen vad vi fick åka. Så det, ja, där har vi lyckats åka hittills i alla fall. Ja, men du, det ska bli jättespännande att se vad det blir till sommar för att ni är inte färdiga än med den här va? Ni har mer planer? Ja, jag har lite planer. Jag vet inte hur mycket vi ska... Nej, berätta inte för mycket, men det kommer att gå fortare. Ja, men det kommer det göra. Det kommer det göra. Så. Det kommer att gå fortare. Ja, men hörni, då tackar en lycklig biltog från familjen Tolanders fantastiska garage. Tack Mats, Lilja. Tack för att du kom Bobo! Ja, fantastiskt. Vi ses snart hörni och då kanske vi får se lite låga nior i den här bilen också med William bakom ratten.